Så är det Engblom som löper loss och så får Berg emot sig och Engblom är stark. Engblom kommer förbi, spelar in och det är mål! Engblom dukar upp för Erik Andersson, 1-1. Och just nu GIF Sundsvall i Allsvenskan. Ja, du sa Pelle att vi har inte sett så mycket av anfallsspelet i Sundsvall. Man behöver inte se så mycket av ett anfallsspel när man har två av Superettans absolut bästa anfallare denna gången. Engblom egentligen på egen hand, men de ligger bakom varandra. Så när här bollen går så är han först. Försvarsspelet i öster hos Måns Berg. Inte så bra som man kan önska såklart. Det gäller bara att hålla Engblom på utsidan hela tiden. Får han kontakt med Måns Berg som han får i detta läge så är han skicklig, men kanske ännu skickligare att se sin kompis Erik Andersson i läget. Har ett bättre läge än sig själv och det är det här vi har berömt Engblom för egentligen hela året. Hans lagbygge, hans assist, han gör sina poäng.